Robert Norberg, tränare Boden Hockey. Hur har träningsveckan varit efter matcherna mot Asplöven och Timrå? Ja, vi har ju fortsatt att gnugga på med detaljerna och haft, kolla lite på video och teorisamtal och kört hårt fys. Jag rullar på som vanligt, som tidigare veckor om man säger så. Hur ser läget i truppen ut? Ja, det är väl några som är förkyld och någon som är lite småskadad här och där med. Men i stora hela ser det bra ut. Nu väntar seriepremiär mot Piteå och från i fjol så har vi pluspoäng mot Piteå. Det har varit lite heta drabbningar. Vad tror du om seriepremiären och tankar kring den? Från i fjol eller tidigare saker som har hänt, det är ointresserade. Det som är intressant är här och nu och det är det vi kan påverka. Jag tycker vi har tränat på bra och vi har haft en bra intensitet på träningen och jag tycker att jobbar man hårt så får man utdelning förr eller senare, så att jag tror att det är viktigast. Bra, då ser vi fram emot premiären. Jajamän. Tack.